Har varit på stan och handlat hela dagen. 15 kilo skinka, prinskorv och ål, köttbullar, lax och alkohol. Ikväll är det julfest med snaps och sill. Vi ska fira jul så stå härliga till. Polarna kommer, alla ska vara här. Det blir en fyra pers ungefär. Först kommer Leffe, han är redan rak. Efter kommer Lisa med sin fina bak. Sen kommer farbror och Lasse anabola. Jorma låg utanför snön och kråla. Vi sätter oss till bord och dricker snabbt. Leffe blir grön, han är nära kollaps. Lasse anabola sa: vad är det som händer? Förvirrad slår han ut Leffes tänder. Allt känns så bra. Jag önskar det var jul varenda dag. Lisa dricker glögg och blir lätt på foten. Inklampar Jorma på jag alltid idioten. Med byxorna långt ner vid knäna, utklädd till tomte skriker han: tjena, jag är tomten, vill någon ha en present? Allt är som vanligt den fjärde advent. Farbror blir full, välter ut ett ljus. Här var det tänt ute i mitt hus. Dags att rädda vad som räddas går. Man börjar bli van från tidigare år. Men varför hänga läpp, det är ingen idé. Vi sätter oss i snön och fortsätter kalasa. Käkar en prosak, fortsätter le. Vi fick ju i alla fall en julebrasa. Det då det händer. Öppna sista luckan på min julkalender. Juletider, härliga tider. Alla har kul men pluskan lider. Tomtegubbar slår i glas. Ett enda jättestort kalas. God jul från Markoolio och vänner. Se nu till att fira den 24 december. Träffas allihopa, familjen och vänner.